Jag gick hos en sångpedagog då i Småland och hennes syster var operasångerska på vad det då hette Malmö stadsteater. Så jag fick praktisera hos henne, bo hemma hos henne. Och det var första gången jag kom i kontakt med den nuvarande då operan. Och så jag har jättemycket känslor för Malmö och för operan överhuvudtaget. Jag har varit här jättemycket som sagt och tillbringat många nätter på olika hotell och haft egen lägenhet och sådär. Ja, jag älskar den här stan. Och i höst så kommer din självbiografi, Flickan från Småland. Vad betyder den för dig? Ja, men det här känns kul att få göra. Det är väldigt många som genom de många år av min karriär varit sådär att åh gud vad spännande det skulle få vara att läsa om hur det egentligen gick till, vad som hände och hur du tog det fram och hur det var när du var liten. Och sen så var det någon som sa det till mig att det vanligaste felet de flesta människor gör som skriver böcker är att de skriver dem när de är för gamla. När ingen tycker att det är intressant att läsa längre. Och då kände jag så att ja, det kanske finns en poäng med det. Man kan faktiskt skriva en självbiografi när man är mitt uppe i sitt liv och mitt uppe i karriären. Och beskriva sin resa fram till idag. Hur har mitt liv sett ut? Vad har fått mig att komma hit? Vad är min drivkraft? Det är mycket det handlar om, att kunna peppa andra människor. Och där hoppas jag att jag kan vara en inspiration, att jag kanske kan ge några tips och råd på vägen och bara helt enkelt visa min historia. Vad härligt. Hur tror du att uppväxten i Småland har påverkat dig? Jag tror att min uppväxt har påverkat mig otroligt mycket. Framförallt vad det gäller arbetsmoral. Jag började tidigt att plocka jordgubbar när jag var väldigt ung. Och jag minns att jag gick därifrån och hade tjänat 45 kronor cirkus. Och var jättestolt över det. Och mitt första jobb när jag var kanske första jobb med dansband. Då jag liksom började jobba riktigt. Då var jag 13. Då tjänade jag 100 kronor. Och jag vet att jag tyckte det var jättemycket pengar. Mamma tyckte det var fantastiskt mycket pengar. Och den där känslan av att göra någonting och själv faktiskt ha jobbat ihop till en slant, den är viktig tror jag. Sen finns det så många andra saker som har påverkat mig i att bo i ett litet samhälle och få liksom visa vad man kan och göra en resa, flytta till en storstad då som var större än Hovmantorp som jag kommer ifrån och komma till Växjö, gå musiklinjen, träffa nya människor och utvecklas helt enkelt. Så att jag tror att det har påverkat mig väldigt mycket.